Hallå ja, tänkte snacka om paddlar och om man har fått ett läckage i limningen här mellan skaft och blad, vad man kan göra då. Och det kanske är struligast då om man har en paddel som inte går att dela. Men det man kan göra är ju faktiskt att täta det här med lim. Antingen chansar man bara och limmar överallt. Men det man kan göra också för att lokalisera vart det läcker är ju att man tänker sig att det här är ju ett rör som ska vara tätt och det är en luftmassa här inne. Så det kan bli tryckändringar i den utifrån om det är kallt eller varmt. Så vill du få ett högre tryck i den här, alltså göra så att det börjar pysa ut luft, då lägger du ut padden i solen. Och sen så kan du spraya på med diskmedelslösning för att se vart det läcker. Och sen så tillika fast tvärtom, om du ska limma den så tänker jag att då kanske man vill få in lim i den här gången som har blivit. Så då kan man ju ta in den från värme till svalare så att den börjar suga in luft. Men jag tror det är viktigt att man limmar även när det är jämnt. Att det inte är ett flöde av luft genom limmet så att det inte blir en kanal genom det mjuka limmet. Mm. Hoppas ni är med. Jag tänkte jag ska visa på en paddel. Som, här gjorde jag som så att det man inte får göra då. Att jag limmade på bladet och hade paddeln ihop. Och då när jag trycker på bladet så är det en kolv som åker in och skapar en tryckökning här inne i skaftet. Och då blir det en liten luftkanal genom limmet. Så jag ska påvisa nu hur man hittar den här läckan. Så lite diskmedelslösning. Och sen så trycker jag in här. Då ser ni att det blir luftbubbla. Då vet jag, här läcker det. Ja, jag har en paddel här som jag ska täta. Jag kan förbereda lite och sätta ihop padden. Min tanke är då att när jag limmar sen, att jag drar isär den för att suga in lite lim. Och sen får jag väl limma även när jag håller still då. Men nu ska jag... Det här är ett annat sätt att märka att den läcker. Det pyser lite här då. Så, där. Så jag drar isär lite här. Min tanke är nog att den ska suga in lite lim. Men jag tror jag gör som så att jag drar isär den helt. Så jag inte har några tryckförändringar. Så. Och så går jag på med. Och kladdar dit lite. Vill jag inte limma fast tejpen. Så jag tar bort den innan det stelnar. Sugen på att lägga dit lite till. Jag ska inte kladda. Det blir ganska snyggt. Låt det här torka lite. Så häng kvar. Och sen ska vi testa då om det är tätt. Med spray. Jag är ju sugen på att testa nu. Så, nu tar jag och sprayar på lite här och så trycker jag ihop delningen och så hoppas vi på att det inte bubblar. Tätt och fint. Bra. Ja, ha det fint. Hej. Ja, alternativt då istället för att hålla på och försöka täta den där läckan så kan man ju bara limma om bladet. Så värma bort det hela helt enkelt. Så. Så, och där är den. Då tar vi och prövar på att gå på med smältlim här då. Och jag kan ju fläska på lite, det gör ju ingenting. Hellre att det fyller ut ordentligt här då. Kanske att jag ska köra med värmen samtidigt så att det inte riskerar att stelna. Sen så kan jag ta smältlim istället för bara på bladets del. Så kan jag skicka in det i röret här tycker jag. Det skadar ju inte att göra både och. Men om jag skickar in i röret, då borde det bli tätt va? För då skjuter jag ju överflödigt lim framför. Som jag kan, sen kan se till att det blir, att det rinner dit jag vill då. Så det börjar så här, jag trycker in där. Så. Och så kör vi in bladet här. Och då kan jag ju hålla åt det här hållet så att det rinner åt rätt håll. Jag ska stänga av här. Så där. Så.
kraftigt åt det hållet jag vill ha den. Så. Då blir överflödigt lim det jag har satt på bladdelen här. Så, det vill jag rinna neråt på tejpen här. Då kan jag dra bort tejpen. Och nu har jag ju då lim inne i skaftet, eller hur? Som jag har skickat in där. Det vill jag ju nu rinner ner runt bladdelen här. Så då låter det vara så medan det är varmt. Se till att det är linje. Så. Sen får det stå och torka. Och svalna helt enkelt. Det torkar ju när det svalnar. Bra! Sen ska det nog... Det här var tätt ska du se. Sen en viktig grej när man gör det här. Ha aldrig paddeldelningarna ihop. Utan det ska vara öppet rakt igenom. För är det som så att ni har någon liksom tätning här för att padden ska flyta eller att ni har padden ihop. Då när ni skjuter på det här paddelbladet, då blir det ju en tryckökning här inne. Förstår ni? Ni trycker ju in en kolv i här. Och då blir ju ett lufttryck inne i skaftet. Och vad tror ni den tar vägen genom mjukt lim? Jo, då piper det ut genom limmet. Och då får ni en luftkanal, tillika vattenkanal. Och sen så kommer ni där en varm dag och ska paddla. Och så stoppar ni ner padden i kallt vatten. Och då minskar den här luftmängden in i skaftet och suger in vatten. Så kan det gå. Men ja. Så, nu ska jag bara stena lite. Sådär.